Ba-bam. Fy fan vad det smakar. Bubbes, jag röker mjöl här. Kan du inte köpa cigaretter åt mig? Jag kan inte laga mat. För saker funkar inte här. Jag hittar inga. Det drar. Det drar. Bubbis, jag vill ha en kar i huset. Fy fan vad det smakar. Bubbis, jag röker mjöl här. Kan du inte köpa cigaretter åt mig? Jag kan inte laga mat. Saker funkar inte här. Jag hittar inga. Ja, ja. Det drar. Det drar. Babystrumporna. Det är en dag imorgon då.